efter detta studiebesök. Vilket underbart väder du hade upp med dig här. Nu får vi följa med. Först så tänkte jag att vi ska kolla hjärnan in i själva produktionen. Så häng med här. Kontoret. Så här kan man se en bra överblick över hela Blankholm. Det var bättre vi innan fläkten kom igång här. Men... och robotarna som ska kolla på snart står här under den här boxen. Men här borta så har vi vårt kontor, kan vi säga. Nu har lampan slutat fungera bra. Men här är min rosettvägg också. Ja, här så. Bra. Så här är liksom alla siffror och all data vi kan se. Och det är även här vi rapporterar in kor, kalvningar och kan se till exempel hur höga celltal de har, hur mycket de mjölkar och så vidare. Vi kan verkligen se allt här i hjärnan i hela produktionen. Så just nu ligger de på 30 kilo SEM. Och de går 3,2 gånger till roboten och blir mjölkade. Men de går 4 till gånger liksom för att besöka roboten. För de vill ha kraftfoder till exempel. Men nu går vi och kollar på hjärtat i den här produktionen då. Så här är vårt lilla minikontor kan man säga. Så här har vi en whiteboardtavla med alla kor som är ute på bete. Seminkärlet när vi ska simera. Så här är en massa spermadoser. En upptinare till doserna. Här skriver vi upp alla vi har simerat. Och seminlådan. Med diverse olika grejer man kan behöva. Så här har vi två robotar. Det är modell Lelia från A5. Som vi satte in 2020. De är 4 år kvar nu och de fungerar superbra, alltså jag är så nöjd när vi bytte. Kan vi se, jag går in en ko här. Det brukar vara när man vill visa så brukar vara korna vilja, då har ni inte tips om. Men det kanske kommer in en ko här. Tittigen, det är en synko som kommer inte heller till mjölka. Och på den här skärmen så kan vi se vilken ko som är inne. Nu är 17.21 inne, jag var osäker om, så vi kan klicka på information här. Så kan vi se hur mycket hon mjölkar om dagen. Om den tänker klart så går det att se lite mer grejer. Men ja, det är 45 dagar som hon kalvar. Här kan vi även se hennes konduktivitet på varje spene. Hennes celltal. Vilket är väldigt bra. Och om hon har någon foderrest. Om hon har inte ätit upp sitt kraftfoder som hon ska. Kan vi gå och kolla lite i närkorten här? Så vi har två Lina. Som heter. Borsta. Kom nu. Hon har två. Men det vill jag inte göra. Rasen SRB. Väldigt färvänliga. Du sover gutten.
de designat liggbåsen lite själva. De tycker det är bra. Den är lite större. Och här har vi den andra botten. Vi får lite massage. Här har vi en grassway, alltså att som sorterar ut korna. Så har kort mjölkningstillstånd så blir den inskickad igen. Och har den inte mjölkningstillstånd så blir den utpickad. Därav så kan vi ha öppet dygnet runt utan att behöva hämta så många sena kor som är ute. Här är foderbordet. Vi fodrar med en bandfoderdelare och det är det som är i taket där. Så från foder... Stäng den. Så från fodermixen så kommer det ut här i taket. Här har vi torget som är robotarna. Vi har även tre foderbordsplatser där som vi kan äta. Innan när vi hade apåerna så hade vi robotarna här. Och så var det en gång. Så då var det foderbord som smakade innan. Det var väldigt fantastiskt. Men nu när vi flyttar dem igen så tappade vi dem här på här sidan. Och det är det gamla gropen har varit. Men vi mjölkade innan vi satte in robotarna 414. Nu mjölkar vi i grop. Och då mjölkar vi de här. Som ett bra komplement till robotarna. För de får ju även kraftfoder i robotarna. Men de som är lite mer högmjölkare får extra kraftfoder där i. Den är kopplad till mjölkroboten så att den finns på automatiskt. Den vänds även upp automatiskt. Så den startar 12:30 i eftermiddag. Så är mjölken varm när vi ska ge dem. Det är samma på morgonen. Då är den varm också. Den är... Här har vi ägaren av gården, Anders heter han. Vad vill du säga? Det är mycket gott, det regnar ute. Ja, det är bra. Ja, här har vi en 100 rödkor. Ligger på 10 och 8 i snitt ungefär. Ja, frågor på det? Fläckarna sätter vi in här nu. Det är väl senaste vi har gjort och det har gjort jävligt gott. Den har varit så varm. Vi kan gå ut och kolla på kalvstallet här. Ska jag pausa? Vi kan gå in här för det regnar, men det klarar vi inte över för det är jättebra att det regnar. Så det här kalvstallet byggde vi 2019. Så det är tredje året kvar. Va? Fjärde blir det. Ja. Vad tycker du? Ja, det fungerar väldigt bra. Väldigt bra för det. Jag är väldigt nöjda med de här halvloppen här. Kan man ta lite upp dem när man mockar ur. Så det är väldigt lätt arbeta. För då är lättare att strö också när handlarna ligger här. Så är det. För han har bättre här istället för att stå här och prata med ju. Så fortsätter jag vidare här. Så, i de här ensamboxarna så går de typ som ett 2 veckor och då får de vatten och fri tillgång på hö och pellets och lite. Sen blir de flyttade hit och då får de fortfarande hö och pellets. Och här då får de ju fortfarande mjölk så de får 4 liter 2 gånger om dagen i 3 månader ungefär. Tillfället så har vi inte så jättemånga kalvar som ni ser, så därav är lite bocken tom. För vi inte fasta kalvar där. I den här boxen längst bort så får de ingen mjölk längre, så här är de avvanda. Och i den mittenboxen har vi även börjat vänja på dem med ensilage. Så när de är avvanda så får de bara ensilage. Så det är ut.
Här är foderblandaren som vi blandar allt foder med till alla djur. Eller det är pappa som är på foderblandnings, det är hans uppgift. Så det grejer han med på dagarna. I den här byggnaden använder vi inte längre, det är spaltboxar, men för den har nog stått tom nu 2 år tror jag. Så tanken är att vi ska bygga om den på något sätt. Det har inte skett än, men för vi vet inte riktigt hur vi vill ha den. Men i framtiden så lär det vara djur där. Men för tillfället så är det inga djur för att den är lågt i tak, dåligt med luft och bara dålig miljö för kalvarna. Så nu lämnar vi kvigorna som är ungefär ett halvår till seminklara och lågdräktiga kvigor på kvigotäll på vintern. Nu under sommaren så går det bara seminkvigor här som vi håller på att seminera. Resten av sinkorna och dräktiga kvigorna är ute på bete. Och de här kan också gå ut på en hage bakom så de är här inne och äter, för det är inte så stort utrymme där bak. Men de kan ändå gå ut och käka lite gräs i alla fall. Och de här kvigorna har aktivitetshalsband som ni ser, det är det röda där. Så då larmar det på datorn att de har högre aktivitet än vanligt. Så då seminerar vi dem. Vi har även... Stäng av dem. Så här har vi Oreo, vår belted Galloway-tjur som är beteckningstjur till våra kvigor. Han kom hit för 2 veckor sedan tror jag. Vi har haft hans pappa här på låns under våren. Så att vi kommer nog få en hel del korsningar med belted Galloway till hösten och vintern. Men det är för att... Här har vi en av våra traktorer. Vi har en... inte exakt likadan, men en Case Puma. Och det här är en Case Maxum, tror jag. Ja, inte så maskinintresserad, va? Så den får göra allt pitgöring, precis. Det är vår trädgårdstraktor. Eller gårdstraktor, och den andra är, eftersom den är större så kör vi med, vi harvar och har plöjt lite och så med den också. Men vi kan gå och kolla vart den slaget är någonstans. Så här har vi 4 plantsilofack där vi lägger vårt ensilage. Så i det facket nu ligger första skördsgräs från i år. Och det vi forar med är andra skördsgräs sedan förra året. Och det som ligger höger där är gammalt ensilage som ska ut. Här har vi en Ljungby lastmaskin som vi använder med att ta ur gräset i plantorna. Den här krokodilgropen. Vi tar 4 skördar om året med hjälp av en maskinfirma som kommer och har en självgående hack. Så vi är med och kör emellan så gräset kommer in i plantsilon, och sen så lägger vi även in en entreprenadkedja som är med och packar. Så att det blir bra gräs. Det är väldigt... Så här har vi kossarnas rastfolla. Så de får gå ute dygnet runt. Även i den follan. Nu är de flesta inne för det regnar. Och så har vi lite vallar runt om här. Där är en vall som har sjunggräs. Och där är en vall. Sen här har vi en av våra lärdagskatter. Rasmus heter den. Tycker mest han ligger och chillar i solstolen på altanen. Nu tänkte jag att vi ska gå och kolla i mjölkrummet. Där mjölken kommer ifrån gården. Så det ser ut så här. Och här är ett slutet rum, så här är vi inte så ofta mer när vi kollar på mjölkkvitter till exempel. Så de har inte mjölk idag, så idag levererar de 5131 liter. Med celltal på 190. De duktiga, även om de går ute ens med damerna. Men det var nog det jag hade att bjuda på idag. Tack så jättemycket för att ni kom på detta studiebesök. Så har ni några frågor får ni jättegärna kommentera och ställa dem där, så ska jag svara på dem ifall det är någonting jag missar. Annars så glöm inte att delprenumerera, så ses vi i nästa vlogg. Och tack så jättemycket för över 3000 prenumeranter. Hejdå!